sprit enklare. Mot alla odds är tillbaka. Det är ingen tävling. Det är inte att någon ska hinna först. Alla ska ta sig fram imorgon. Med 10 nya kämpar. Vi ska ju fram allihopa, så det är ju bara att ta i. Som ska korsa en av världens svåraste terränger. Ska det vara så här tufft, då vet jag inte om jag riktigt pallar med. De har ingen aning om vad som väntar. Mot alla odds, säsongspremiär tisdag, 1:an.